Yeah! När allt känns grått och allt går fel, så är det bara en sak som kan rädda din dag. Juli-november, julen kul. Årets juli-november, den coolaste någonsin. Kolla in vår helt nya serie Sidekick. Yeah! Och Olle är vår värld. Det finns också coola priser varje dag i vår julkalendertävling. På 24 rätt så kan du och din bästa vän vinna en limousinfärd till en leksaksaffär där ni får plocka med er så mycket ni orkar bära. Gå in på cartoonnetwork.nu. Starta din superjul nu! November är jul! November blir kul! Så samlas allesammans, för nu blir det jul! Jul i november, julen till! Jul i november! Premiär denna torsdag klockan 6:30, bara på Cartoon Network!